Västeråker en dag i maj. Mitt emot Konsum på Allégatan faller livsmedelshandlare Oskarsson på sin post. Ja, en post som mest består av obetalda räkningar. En epok går i graven och en ny ska just börja. Bankdirektör Kumlin ger ett ord på väg. Tre månader får han på sig, den nya chefen Lager Blybom, men varje dag är banken där. Men vilka är det då som ska göra? Olsson, affärens allt i allo, han har varit med förut. Eller blir det kassans trygga axlar som ska rädda affären från en hotande konkurs? Är det kanske den unga och mycket charmerande Cirka från Finland som kommer att klara den här till synes hopplösa biffen? Nej, det är nog du, Lager Blybom, som måste göra det du aldrig har gjort förr, en lyckad affär. Och det är bråttom, förbaskat bråttom. Ja, Lasse Åberg i Svampen ska vi möta under ytterligare några veckor. Men sen följs på samma lördagstid Svampen av den här komediserien Panik i butiken. Med början den 18 februari.